Jag ska förenkla det här uttrycket och det jag börjar med att göra då är att multiplicera in det här xet i parentesen. Och Då ska X multipliceras med båda termerna i den här parentesen. Så X multiplicerat med X det blir X i kvadrat. X multiplicerat med 3 det blir 3 stycken X. Sedan så ska jag dra bort här 3 stycken X så jag skriver lika med tecken där. Så. Och Sen har jag tre stycken x uppdraherat med tre stycken x, de här två tar ut varandra och det jag får kvar då det blir x i kvadrat.